Bellissimo, mi intendo io. Tengo meno. Iväg bara. Den gissar jag, för den går hela vägen upp till 5. Nej, gissar verkar inte. Jag kan ha dörren direkt av det. Den här går till 5. Va? Jag åkte ju den precis. Stäng. Nej, det kan jag. Inte mitt film. Vi går direkt in i vårdavdelningen. Nice.
nice direktinkörning.